God morgon, god morgon, god morgon. Alltså jag vaknade nyss och var att det var något som brummade och jag fattade ingenting. Och sen så var det något, det var något så här hemtelefonnummer som ringde mig. Jag bara, varför ringer ett hemtelefonnummer mig? Och nu har jag fått det här smset. Hej, vi har blommor att leverera till Fredrik. Är det någon portkommer här? Österqvist blommor. Va? Okej, det är alltså min födelsedag. Alltså, grattis till mig! Liksom, vem har skickat blombud till mig? Alltså det är jättegulligt och så, men liksom bara vem? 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 Det vi skulle ta lite varv och se ifall blommorna har kommit. Liksom, jag vet inte, måste man öppna för blombud? Måste man inte öppna för blombud? I have no idea. Nej, det fanns inget blombud. Eller, då kan vi inte läggas ut vid brevlådan. Nej, nej. Inget blombud än. Vi märker när de kommer då. Spänningen stiger. Så jag är fett redo, jag har köttbullar och de köper, men sen så har jag en jättegod potatisgratäng här. Så gjorde på potatis, lite grädde och så, sen har vi majs, vi har kikärtor och kidneybön och lite ketchup eftersom att jag älskar ketchup också. Och sen ligger det lite vitlök i och lite vanlig lök och det är så fantastiskt gott. Alltså jag vet inte om du tycker det ser ut, men liksom det är fett gott. Och nu ska jag bara se på en YouTube-video innan jag ska dra mig till att övningsköra. Dock så vet jag riktigt inte hur det blir med blombudet. Jag vet inte när de kommer. Men jag tänker sen när jag ändå ska gå sen ut så tänker jag att jag ska kolla till brevlådan för att se om de har lagt den i brevlådan. För liksom jag vet inte vad folk gör med blombud. Får man dem i brevlådan eller inte? Oklart. Kolla, där sitter katten. Jag har ett jättegullig haj. Nej, men jag kommer på ganska kul saker. Jag vet inte om det är kul, men jag tror det kommer bli kul. Jag tänkte att jag ska göra ish tipspromenad. Liksom lite frågor om mig och så. Liksom jag fyller ändå 20 och så får se vilken av mina vänner som får mest rätt. Det kommer vara lite lättare saker, lite svårare saker. Och vissa saker kommer vara lite lättare för vissa vänner. Och vissa saker kommer vara lite svårare för vissa andra vänner. Men jag vill redan ursäkt för min dåliga handstil. Så jag tänker man börjar lite så simpelt. Liksom fråga 1, favoritfärg 1, röd, kryss 2, X, rosa 2, gul. Och liksom sen så kommer jag sätta upp de här lapparna lite grann någonstans i huset. Och så må mesta man eller kvinna vinna. Jag precis tänkte, jag har fått mitt blombud. Haha. Så nu ska vi se vem den är ifrån. Alltså jag har en liten misstanke. Jag ser som att min krepa har du kommit få blommor när du fyller då. Så att jag kan ju nästan tro att det är min chef. Jo, det är från chefen. För här står det: stor gratis på din 20-årsdag. Önskar en McDonalds Engelsta. Man bara tack, tack, tack. Jag vet dock inte om man underhåller tulpaner. Vad dum jag är när jag tänker efter. Varför skulle ett blombud lämna blommor i en brevlåda? Men det har kommit något kul. Det har inte kommit någonting alls. Men som Fredrik, hur ska en blombudsblomma få plats i en brevlåda? Ja, men som ni ser så är det väldigt mycket vinterland igen. Igår var det 10 plus snor och jag liksom fick all sol i ögonen. Och nu är det molnigt snöigt. Man bara kommer här och bara, vad händer? Vad sker? Alltså jag vet inte längre. Man bara... Jag som hade förhoppningar om våren och fint och nice, men nej, så kommer detta. Jag vill inte. Ni känner inte jättebra. Det som är mitt lilla problem med tydligen är att jag kör från en liten väg och ska ut på en landsväg. Det är typ en motorväg. Det måste gasa lite mer, men det löser vi. Jag vet inte riktigt om ni ser det, men liksom det har börjat snöa och liksom är ja, helt okej. Okay. Och jag gjorde mina två första omkörningar någonsin idag. Liksom jag har aldrig kört om en bil i någonsin jag aldrig kört. Men idag gjorde det. Och jag lärde mig vindrutetag som fungerar idag. Så jag har lärt mig så mycket. Jag är så duktig. Nej, men nu ska jag möta upp Sabrina. Sen ska vi till AB för hon skulle köpa någonting där. Tror jag var katsan. Har vi fått någon post? Ja, det har vi. Vi frågar en, kommer jag hitta en? Åh, kolla rosa. Det såg också rosa, men vad fina. Ja. Jag älskar att vi har typ hela typ 6 stycken och du vann några till. Ja, men jag fick den av mormor. Hon sa bara, här. Nej, den är grann för dig som du. Den brukar skura golvet nu, den andra... Jag har också beskrivit golvet, så jag hade tappat bort den andra som jag hade. Jaha, och hon bara, du kan ju få det så länge. Nej, lite snuskig, men liksom den duger ju. Men nu ska vi på katsans jakt. Just nu går jag runt och ringer Sabrinas mobil. Hon har tappat bort. Man bara... Ja. Jag kom till din röst med brevlåda grej. Vi på sjömöde tidigare idag.
här tog vi sköljmedel. Där lämnas av redan sin mobil. Tack. Nu har jag hittat porslinet i alla fall. Så någonstans här borde det finnas en fin kakskål. Jag känner mig framför mig. Men samtidigt så vet man ju inte. Liksom, jag kan ju bli besviken. Nej, men det blir i alla fall 2 stycken fat. Liksom, de hade jättedåligt med utbudet. Men jag ska inte kolla på någon kavaj. Sluta filma, jag fick fråga dig. Jag frågade om det här är kavaj eller om det är jackor. Jag hade en jacka. Jag hade där en kavaj. Ja, då är det dags att dammsuga, så jag bara tar fram den och snurra, kör. Kom. Ska vi se. Du bara drar ut det. Och då är jag klämd dammsugan. Det tog ju det hackade nästan på tog. Men jag hade önskat att jag hade legat lite bättre till. Men jag tänkte att det fast ibland så lägger man inte i den takten man vill. Och man önskar man att den blir klar snabbare. Så nu måste vi bara avsluta vårat korsordsgrej. Så att in med dammsugaren igen och fortsätta med korsorden. Och sen avsluta det sista med fikat. Okej, mina blommor måste också få vatten. Borde jag gå ut med soporna med det här. Nej, just det. Ska jag så här. Bye. Så får vi med klass just nu. Då ska vi bara sista. Fixa det sista med mina kakor. Nu ska vi se, vad hade jag en ost? Vi behöver kakor. Vi behöver muffins. Vi behöver mera muffins. Sen så behöver vi kladdkakan. Och sen behöver vi även kokostopparna. Och sen så har jag tydligen den här. Liksom den här är från Orrefors. Det är tydligen ett jättefint märke. Hon bara, nu hänger du i de fina kretsarna med Orrefors. Jag bara, det låter jättebra. Nej, men jag är lite stressad. Vi ser. Nej, det får bli som det blir. Jag skulle skriva hur gammal jag var. Vad fyller jag? 20. Inte 19, jag får panik på mig själv. Ja, men nu är allting färdigt, fixat och klart. Jag väntar på att alla gäster ska komma. Dock så var det så här att på min kladdkaka så skulle jag grädde på. Den smälte. Och smälte. Och smälte bort. Likadant så skulle jag skriva... Alltså gud, jag skulle skriva hur gammal jag var. Jag råkar skriva 19. Jag kan skriva 19 år. Jag vet ju aldrig hur gammal jag är. Men nu ser det ännu värre ut, för nu vet jag knappt alls vad som står, för allting bara smält ihop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Men nu har folk börjat komma. Vi har Moa. Jag ser Moa på toan och Vicky. Jag hinner henne, men vi har Moa. Grattis så mycket. Inte på kakorna. Jag bara känner, jag bara sviktar. Jag bara, vi dåliga balans, jag klarar inte av detta. Eftersom att de som är korta och röker har gått ut, så har vi gömt deras BK där uppe. Nej, jag tar åt mig äran. Nej, det är min födelsedag, så allting som händer är halvt min ära. Så här går det när man fyller år. Det har varit med och värre, som tur är. Mamma säger att jag är söt. Din mamma är alltid fin. Men det måste påminna dig om någonting. Ja, det här är jag varje onsdagskväll i kyrkan. Men nu är det ni två nu. Men om folk lyssnar får det min. Precis, det är där vi kommer till att få. Exakt, vad gör du? Eran powerking är fågel. Så fågel, det är dags att börja leta. I vardagsrummet. Jag kände att det var en lättgrej. Jag ser en. Jag ser två. Det kan dra. Va? Bitch. Sandra. Yes, work that SS. Oh,
bästa som duger man. Jag vet inte vad som hände. Jag blev rädd. Men jag sa kastar in honom i bögen. Vi kan hoppa honom. Jag vill bara snita honom. Han var inte ihopvikbar. Jag fick störa blocken. Men du gick ihop. Fredrik, är du straight nu? Ja, det är en hemska straight. Jag blev ganska våt. Okej, jag blev helt chockad. Ska alla få spela till promenad? Må bästa förlorare vinna. Så lyckas jag. Stort lycka till. Jag bara flög upp på händer. Pressa! Det är så en person i varje fråga, sen får man gå vidare. Men ni kan ju börja på olika frågor, men det är köket, övervåningen, en fråga här. Fast vänta, så vi behöver ju någon som tydliggör åldrarna, eller skriften. Frågorna. Ja, men jag skriver ganska kul, jag läser detta. Går det bra, Vickan? Det är dagis eller dagbaka. Hon kalkulerar. Jag tycker det är jättekul, folk bara går runt här förvirrade och liksom... Det känns jättefett, jag bara en... Nej, men vad fan? Ja, det känns inte, jag bara en på två. Men vänta, har jag önskat sig till fan? Ja, jag vet inte vad du har gjort, mamma. Nej, men trean har man på trean. Jag vet inte vart mina lappar sitter. Men! Nej. Jag är inte... De sitter någonstans. Det är 125 dagar. Det var fråga två. Så. Jag tror på fattar du om jag gör så här att det var inte den jag ville? Ja, jag fattar att de är strukna. Jag är klar. Ja. Och jag tror att jag vinner. Oj. Vi har en som säger att hon är 163. Men jag det finns... står jag på mitt pass! Mitt pass! Grejen, okej, men liksom... Okej, Mo har en bulle, du har två bullar. Lite... Alltså, ni är ju typ lika långa. Så att... Så att jag... Gör det där igen, för Moa byter bak huvudet. Jaha, okej, okay. Icke böj. Moa, gör så här. Hur ska man göra då? Och så ställer ni bara precis där vi glömmer. Jag känner den här, jag bara ställer mig. Det är som jag ska säga, jag ville bara hålla i kameran. Jaha. Jag ville få upp det, du bara, ja, så det är för jättegärna dig. Tja, nej, det här får du inte ha med. Jag ska upp den när det bara tjejer för dem. Tja, bloggen, det här är Victoria Linda. Jag kan du Linda. Ja, hur tar man ner den här då? Jag sa det med en dialekt. Uttalat med ett A. Tja, bloggen, nu sitter vi här hos Fredrik Stenberg. Axeln, revben brutet. Aj, kan vi hand. Bye bye. Jag vet vad jag behöver. Jag vill ha grillkrydda på allt. Vad besviken de blev om man får grillkrydda. Det är lösningen på allt. Grydda. Den blir bara sämre och sämre låten. Bögarna skrek. Det är mina, det är en foto med mig. Nu sätter jag faktiskt har två par blommor. För känner ju att på något vis så måste de ju i alla fall. Och den här faller vattenlag i sig. Men jag vet inte riktigt på mig. Åh, jag har choklad också. Vad säger jag som vet? Jag måste ju ta typ... Alltså jag har ju inga baser.
så att jag vet inte så hur jag ska göra. Jag kom den här veckan när jag är vaslös. Det finns några vaser här uppe. Det finns vattenflaskor. Nej. Man ska ju snitta blommorna när de är så nya för liksom vatten som ska komma in. Men jag dog. Jag har dött på kuppen. Jag har kuttat mig själv. Man vet att man börjar bli gammal när man får så här blommor och sånt. Man fyller sig över taket. Men ni ska kolla på jag fått. Jag får choklad, så får jag lite tulipan från Gobbe, så fick jag lite blommor från mina vänner. Men jag känner så här, jag har inga krukor. Så här har en liten plastbunka. Där har vi lite glas, men vad tar vad man har? På trean. Ja, där sitter hon och vad gör hon? Hon kollar på min lilla vloggis. Ja! Nej gud, du kan inte ha den här låten i bakgrunden. Glas efter glas, shot efter pojk. Pojkarna försöker stoppa snoppen i dag. Glas efter glas, shot efter shot. Pojkarna försöker stoppa snoppen i dag. Lika vad lyssnar på haram, usch. Haram! Är det mig istället till lilla horunge? Kom igen Micke. Jag brukar vara bättre på att suga. När man inte har någonting annat att klämma så får man ta vad man har. Det är så jävla dåligt ljus i din alltså. Jag vet. Vi höll på sig typ en lampa men sen så kom ni mitt i och vi kunde inte bara se typ en lampa som eventuellt ramlade ner på er. Yes, Marsh, va? Och vilken vän det är när liksom inte är bra ljus. Har ni tänkt på hon ser ju som Ariel. Åh! Jag tyckte du hoppar. It's all around me. And so the feeling. Det är ganska sensuellt ut faktiskt. Det känns lite så. Jag har alltid haft kramp i armen. Nej men så liksom sitter och smeker någon i håret lite såhär bara. En gaffe. Med den här låten. Hallå. Fy fan vad mycket. Du gör inte det där på mig som du dör redan. Nej, du har inte satt upp för rumpan. Det var min. Bye bye. Jag kommer inte in. Jag ska faktiskt ge igen på den här. Jag ska komma med en slang. Nej, men ska man veta om jag skrik? Hej då! Hej då! Men jag ska smälla på min dator. Nu ska vi göra ljudet, känner jag. Vi ska hänga kokain på varandra. Det var inte bra. Sabben, nu slutar på tisdag. Jag tycker det var ett jättefint och lyckligt firande. Jag kände, det var ett lycka att liksom alla kom hit som skulle komma. Det var två som saknades, men jag kände bara... Det kan komma personliga förhinder, folk jobbar, det är inte sånt som händer. Sista timmen dag var jag såhär, stendött. Alltså, okej, nu ska jag inte säga stendött, men liksom, det har varit lite trödare, för liksom, vi har kommit och var trötta och trötta. Tänk nu, vi börjar bli gamla. Det orkar vi inte med att göra saker som när man var ung. Men nu känner jag så här, klockan är jättesent, eller klockan är jättesent. Men jag har varit iväg klockan 8:30 typ i morse och vi blombud och inte kunnat somna om sedan dess. Så jag känner så här, tack för att ni följde med idag, så hörs och syns vi sen på, vad blir det, vad blir det, vad fan det är för något. Så syns vi nästa gång på onsdag, puss och kram.